Jag ska faktiskt gå på en annan runda idag. Och jag tänkte att jag ska börja med den här rundan istället för den jag har gått innan. För att jag känner att jag behöver någonting mer så här pulsökande när jag är ute och går. För att bara gå så här i rask takt, det är liksom inte jobbigt. Jag skulle liksom inte påstå att jag har så här dålig kondition. Så det här är liksom inte, det är inte så krävande för min kropp att göra det här. Så jag känner att jag behöver någonting mer, lite mer utmanande. Så jag ska börja gå på ett ställe där det är en väldigt brant backe som är asjobbig att gå upp för. Så här runt hörnet så har vi backen som jag pratar om. Om man ens kan höra vad jag säger, för att det blåser så jävla mycket. Ni kan ju se det på havet. Det blåser jättemycket. Den här är jobbig. Alltså jag har tyvärr fått väldigt ont i ryggen. Det började i fredags typ. Jag vaknade upp och alltså, jag ville typ gråta. Förresten, det var i lördags. För det var när vi skulle iväg. Jag hade så ont. Jag hade ju en gång när jag fick så jävla ont i ryggen. Alltså jag var sängliggandes i typ 3 veckor. Jag kunde inte röra mig, jag hade så ont. Så farligt är det inte nu. Men jag hade fortfarande väldigt ont. Så jag har knaprat smärtstillande hela helgen. Alltså jag är typ rädd att jag är på väg dit. Där jag var den gången när jag fick så ont. För att alltså allting som ledde upp till att jag fick så ont. Allt det händer nu också. Det är när jag går väldigt mycket. Så får jag väldigt ont i ryggen. Och har alltid fått. Jag har en väldigt sned rygg. Så jag har alltid liksom fått ont i ryggen. Men när jag var yngre så var det liksom så. Ja, men det gjorde ont när jag gick liksom. Och sen så var det inte mer med det liksom. Jag brydde mig inte. Men sen nu när man liksom så här börjar bli äldre. Så får man tyvärr lite mer ont i kroppen. Då har det liksom så här utvecklats från att det gjorde bara ont när jag gick. Tills att det liksom så här. Det gjorde ont lite en stund efteråt. Och sen har det blivit så att det gör ont en stund efteråt. Men jag behöver typ lägga mig ner efter varje gång jag har gått mycket. Och så har det varit typ i något år nu. Att jag så här behöver oftast lägga mig ner på rygg och bara vila ryggen lite för att det gör ont. Men det som hände den förra gången då när jag fick så jätteont var att jag var ute och gick väldigt mycket. Jag gick väldigt långa runder. Och det har jag slutat med nu. Jag går inte så långt för att jag vet att jag får ont. Det är därför jag har gjort så att jag liksom har delat upp det. Så att jag har gått en så här medelrunda på morgonen och sen en liten kortare runda på kvällen. För då delar jag upp det och så blir det liksom inte lika påfrestande. Och det har funkat jättebra. Men nu har jag fått ont igen. Men jag hoppas inte att det blir så som förra gången. Så jag försöker ta det lite lugnt. Och så här vila upp ryggen lite och... Jag försöker alltid så här tänka på hur jag sitter, inte sitter, alltså jag sitter ofta med dålig ställning och sånt. Men jag försöker tänka på det och sådana grejer. Men jag har ganska ont i ryggen nu. Så jag behöver bara ligga ner och vila ryggen en liten stund. Det är alltså, det är liksom så här, det är inte bara ryggen utan det så strålar ut i armarna liksom, hela nacken. Det känns som jag är stelopererad. Så stel har jag varit. Och det går liksom ner i hela så här svanskotan typ och ner i rumpan. Idag så har jag faktiskt en del saker som jag behöver få gjort. Så jag har faktiskt skrivit mig en att göra-lista som jag tänkte att jag ska försöka boka av allting idag. Alltså min lins är så skitig. Jag kan ju faktiskt kryssa av lite saker redan nu. Promenaden, smink, hår och kläder. Så nu tänkte jag att jag ska ta mig an det här, redigera vlogg, ladda upp vlogg och göra visningsbild.
Redigera är klart. Den är uppladdad. Och visningsbilden är klar. En annan sak som jag har på min att göra lista idag, det är att göra manikyr. Igår så tog jag av den gamla designen jag hade på mina naglar. Och så fixade jag bara så här förstärkning. Men jag gjorde ingenting mer. Så idag så ska jag göra själva designen. Och jag är lite så här, jag har inte riktigt helt bestämt mig för vad jag ska göra. För att jag ska göra naglar inför Alla hjärtans dag. För att jag vill göra någonting med hjärtan och sånt här. Men jag har två designs som jag vill göra. Så jag funderar lite på om jag ska göra båda två. Bara att denna veckan gör jag den här designen. Och sen nästa vecka så har jag den andra. För att jag vill verkligen ha båda två. Den jag ska göra idag. Jag tror jag ska köra på den med fransk manikyr. Så jag har vitt gellack. Och sen även så här rosa genomskinligt. Sen så har jag en typ rosa-röd gelfärg. Så jag tänker att jag ska göra hjärtan med den här. Och så här exakt video på hur jag gör det. Kolla på min Instagram eller min TikTok. Jag är färdig med mina naglar nu och alltså de blev så söta. Jag älskar de små hjärtanen. Jättesöta. Det enda som jag så här tycker blir fult är att så här, den franska manikyren kanske inte är så jättefin. Men alltså jag är inget proffs på att göra naglar. Det ser liksom inte perfekt ut. Men jag är ändå jättenöjd. Alltså jag älskar att ha fixade naglar. Och mina naglar har blivit så himla långa. Det här är liksom helt mina egna. Som jag bara förstärker med gel. Så vi kan kryssa av manikyr och även spela in TikTok. Nu behöver jag ta mig an köket. Där behövs göras ganska mycket. Det ser lite ut som ett bombnedslag just nu. Jag behöver fixa detta. Jag gjorde matlådor igår. Och sen har vi här. Här bara står massa skit. Jag måste plocka undan det här. Jag har tagit disken, jag har städat köket och jag har plockat undan. Innan du går in lådan, Siri. Oj, vad mycket det blev.
Nu har jag gjort allting på listan förutom redigera TikTok / Reel. Och det är för att min iCloud är så himla seg ibland. Ibland så vill den liksom inte, även fast det står att allting är synkroniserat, så får jag ändå inte upp materialet på min dator. Och det är ingen brådska, så jag känner inte att jag behöver sitta och skicka alla filer en för en och hålla på och vänta. Så jag tar det en annan dag bara. Jag är stolt och nöjd av min insats idag. Jag fick faktiskt gjort jättemycket. Och så himla skönt att få köket städat och fixat. Alltså det var kaos i köket hela förra veckan. Jag kom liksom aldrig... Jag fick aldrig gjort någonting där. Det blev aldrig färdigstädat. Disken blir aldrig klar. Det bara blir sämre och sämre och sämre varje dag. Så det är skönt att ha fått gjort det nu. Så att det slipper se för jävligt ut. Men jag hade behövt städa resten av lägenheten. Så jag får ta. Jag får ta det en dag. När jag orkar. Alltså mina naglar. Jag är så nöjd. Du kammar dig lite. Ja. Vad fin det blir. Oh vad skönt. Ja. Oj vad skönt. Hej Selma, ska du också bli gammal? Ja. Ni måste kamma bara mesarna. Kan du sätta dig? Kom. Jag kammar dig. Självklart ska Selma tramsa. Jag orkar inte bråka med Selma idag. Så Selma får godis ändå. Selma. Okej, ska vi göra trixet? Duktig. Duktig, vänta jag får ta mig. Här. Ja, vad duktig du är. Hey, it's just you. Anything you want to hear? Är du tjejen? Jo. Hör ni som hon spinner? Jag har läst färdigt boken nu. Se mig falla. Alltså. Den var inte så bra. Den var jättelång. Den hade kunnat vara mycket torkare. Va? Mycket kortare. Alldeles för utdragen. Man fick inget svar i slutet. Och nej. Nej. Så det är ingen bok jag skulle rekommendera. Jag har tagit ganska lång tid att läsa den. Alltså jag började på den. Först började jag på den för flera år sedan typ. Jag läste aldrig färdigt den. Sen började jag på den i höstas. Och läste när jag åkte tåg. Och sen så hade jag uppehåll i några månader. Och sen nu läste jag färdigt den på några timmar liksom. Och det är väl också ett tecken på att boken kanske inte var så jättebra heller. För att jag läser väldigt snabbt. Så jag kan läsa färdigt en bok snabbt. Och det gjorde jag inte med denna. Men då behöver liksom boken vara bra också om jag ska göra det. Och du Kjellen? Jo. Är du trött Siri? Hon behöver tvätta sig i ögonen. Alltså hon blir så jätteskit runt sina ögon. Men man får inte lov att röra henne där. Oj, nu fick jag. Men ja. Hon blir jättearg om man skulle ta henne runt ögonen. Men hon är jätteduktig för att hon tvättar bort det här själv. Ja, det gör du. Det gör du. Du är så duktig. Ja. Men klockan är 10 nu. Så Sebbe har redat färdigt. Så vi ska se ett avsnitt av Sopranos. Så det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå.